magisk upplevelse. Så här såg det ut. Molly gjorde ett starkt intryck när hon klev in hos juryn i Göteborg. Den mest självklara guldbiljetten så länge jag har jobbat med det här. Men gruppmomentet blev en slitsam utmaning. Oj, det gick inte bra alls. Men i solosången stod hon åter själv. Vilket ledde till ett positivt besked från juryn. Du har gått vidare. Du är jätteduktig. De har nog höga förväntningar på mig och det är lite läskigt. Härligt. Tänk på att hålla upp ögonen så att du inte är så inne i dig själv. Sångcoachen sa att jag blundar typ när jag sjunger. Så den största utmaningen kommer bli att ta in tv-tittare också. Det är ögonen du måste tänka på. Att du inte jag drömmer mig bort så lätt. Ja, men du kan ju göra det, men inte för mycket. Om jag går vidare så... Jag vill inte gå tillbaka till det vanliga livet. Jag vill att det ska hända någonting nu.